Vissa kompisar hamnade på dårhus. Vissa kompisar blev chefen för blåljus. Vi sitter här bland miljarder betongblock. Morgon blir till kväll. Men var lugn kompis, den här ministern han är snäll. Represent 12448, från Hagis till Rågsved. Jag spottar mina ord och mina rader. Du är på hemmaplan, egen säng och egen kader. Du är Vanilla Ice, jag är Ebba Grön, 800 grader. Jag är ett slott, du är en koja. Jiji, it's the sound of the police. Förlåt för snut, noja. Skämt åsido, tack för öppen dörr. Tack från minnena från förr. Tack från en politisk nörd. Tack för dina ord och din spoken word. Sista raden, sista ordet. Sista tankarna från bordet. Ring inte mig, jag ringer dig. Hej.